Nu ska du få höra om ett hissligt skådespel. Om den mystiska Christian Tyrann. År 1520, i allhelgona tid, spelade danskarna över vårt land. På sluttning vid Brunkeberg församlades en hop och vänslas med svenskarna som föll i deras grop. Och strax blev Christian kung. Oj, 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 oj. Över oss. Och i Storkyrkan krönt. Och festen som följde slutade i kaos. Det är skönt, det är skönt, det är skönt, tänkte kung Christian och såg hur fantasin drog iväg med en gyllenstjärns Kristin. Här går vi med lik bland agnarna i vinden och nynnar på en sång som aldrig vill ta slut. Om man skulle vara rik, sjöng tiggaren vid grinden till konungens balkong när dödens ros slog ut. Jörgen Homus, profosen, är som bödlade mest. Han skyr varken Gud eller prästernas präst. Han njuter när han står framför lärdomsbjässen. Och vid massavrättningen är han i sitt esse. Den sysslan kan han bäst. I den stora salen sutter svenska kyrkans män för att döma sina egna till döden. Gustav Trolle och hans stallbroder, den unge sluge Hans Brask, som undflytt Didrik Slagbäck och böden. Det styrker honom mest. Här går vi med lik bland agnarna i vinden och nynnar på en sång. Man skulle vara rik. Sjung tiggare med grinden till konungens balkong när dödens ros slog ut. Det blåser kallt, inte bara kring det huvudlösa. På Stortorget skallar ropet, låt yxan gå. Bröderna Laurentius och Olaus Petri ser med harm Strängnäsprelaten biskop Bass dödsblek, men fast på knä för böden står. Plötsligt ropade, mördade, mördade, som det stod på väggarna skrivet. Detta nära kostade båda frimodiga bröderna livet. Bördan växer, galja resa, det halshuggnas tjänare hängs. Och kring alla olyckliga ser man hur det nyfikna och berusade och hånfulla trängs. Man skäljer på folk och folk också i döden. Men ett barmhärtigt regn blandar allas blod. Det brinner ut för gatorna och grändernas stenar, litrubiner brinner. Och vid ensamt huvud hörs en kvinna. Gud signe denna flyktiga jord. När kvällen går in är det tyst på avrättningsplatsen. Det är bara fåglar och hundar som kan se något av intresse. Och de rester som är kvar av härligheten bärs nästa dag till tunnorna och kärrorna för att fraktas till ett väldigt bål på Södermalm. Stängt Sture grävs upp tillsammans med Kristina Gyllenstiernas barn och kastas i den danska drakens eld. Och efteråt bjuds unionskungen Christian på kalas i rådhusets festsal av Stockholms borgarskap. Och till vinet kommer sången genom porten som beställd. Och där han bakom travar av fat hör sången. Här går vi med lik bland agnarna i vinden och nynnar på en sång som aldrig vill ta slut. Man skulle vara rik, sjung tiggare med grinden till konungens balkong. När dödens ros slog ut. Vilken tidning, om den funnits, skulle våga sticka upp huvudet i protest mot detta svineri som utspelade sig under den föga vänliga vecka som kallades Stockholms blodbad. En och annan katolik med snaran om halsen bad för mäster Jon och biskop Eldenack, tyrannens hantlängare. Men det slog dövörar till. Till och med Gustav Vasas far sågs vandra till stupstocken. Sju riksråd strök med, rådmän och borgmästare. Det sägs att Christian gottar sig liksom Gustav Trolle. Ifrån den nydubbade riddare, en dansk hedersgäst, kom det när blodet flödade som mest. Utan huvud så rullade ingen riktig fest. Men när hedangångarnas röster trängde in i lokalen märktes rent av den stundom leende trannen
med kopparblicken smått förgylld, att en och annan saknades i dansen. Och han lyssnade för första gången uppmärksamt till sången från det hänsynslutna förflutna. En sång som skulle följa honom ända till hans egen grav, till det paradis han sällan skrämdes av. Här går vi med lik bland agnarna i vinden och nynnar på en sång som aldrig vill ta slut. Man skulle vara rik, sjöng tiggare med grinden till konungens balkong när dödens ros slog ut.